Vad sa du, Hans? 7 före den blåa golfen du ville där. 7 före var. Det är en sekund per kilometer snabbare. Fan, då får Petsson att bita i då alltså. Då får han att bita, kan du ge det fan på. Men han slår i ring, det är lugnt. Han har ju svart bil. Tack och hej. Ja.